Men tjena, då ska vi reagera på Idol. Det är första gången jag gör det, så vi får se vad ni tycker om det. Jag efter en ballong på ett kalas nyss. Ja, ja. För mig är det att jag har så här, idag har jag inte pollenallergi. Så... vad ska man säga, den här killen? Skyller på pollenallergi, visst man kan ha dåliga dagar när man sjunger, men alltså... Han är kass, han är kass. Hans teknik är riktigt dåligt, så han är ansträngd. Han sjunger inte ut, utan han sjunger inte ens högt där, så att den här killen får ta många sånglektioner. Han kanske kan komma tillbaka om 2 år, kanske han kan sjunga någorlunda, men det här var riktigt dåligt. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Jag har inte sett alla avsnitt av Idol. Jag har sett några stycken, men jag tror det här är nog den bästa audition jag har sett faktiskt i år. Så det är riktigt bra. Kan köra igen för du är så bra. Det får ingen göra. Wow. Kliv in bara. Mm. From the park I hear rhythm. Molly's heart on the box. Tonight there will be a party in the corner at the end of blocks. Know you will be jumping until the break. Hur har man snygg röst? Nej, men jag tycker det var ingen fel på det här. Det var ganska bra faktiskt. The bus ain't working you like this. He can take care of you like this. Miami, Amsterdam, Tokyo, Spain, lost. Los Angeles, India, lost on a train, lost. Alltså jag vet inte vad jag tycker, han svänger ganska mycket. Ibland blir det lite surt faktiskt. Så jag vet inte riktigt. But I answer today. It's to let all our worries. They can breathe through a bigger step away. Oh, we'll be jumping into the break of dawn. See nobody ever told me that you. Det är det här jag tycker är tråkigt med Idol. Det känns lite för mycket så här. Ja, man sjunger på andras låtar. Jag tycker det är svårt att få se en bild av vad folk kan göra för egen musik. Det är det som jag tycker är tråkigt med Idol. Det känns som programmet är det så här stenåldern. Isbitar i ett långt smalt glas. Vi skålar och säger hej, nu är det helg. Coca-Cola, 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 jag är glad. Coca-Cola, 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 jag är glad. Coca-Cola, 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 jag är glad. Så han var ju riktigt dålig, men det var lite ändå kul att se han. Jag tänker lite på den här killen för jättelänge sedan när han körde Electropop. Också en väldigt dålig låt, ganska dålig han också, men det är kul att se lite annat där folk kommer in med lite energi och sådär. De vet att de är ingenting för att där och ha i tävling att göra egentligen, utan de är där för lite tv. Så det är lite kul, men varför säger jag Coca-Cola, inte Coca-Cola? Men ja, skåningar kanske, vad vet jag. Jag såg den här killens första audition. Jag tyckte han var jättebra, men ja, det tyckte inte jag. Men vi ska höra. Jag tyckte inte om det alls faktiskt. Alltså han kan sjunga, men jag tycker inte om hans röst. Han är alldeles för ljus röst faktiskt. Jag tyckte inte om det överhuvudtaget. Hade jag suttit i juryn, jag hade inte skickat det här vidare. Hade inte jag gjort. Men det är väl lite personligt tycker jag också. För mig handlar det inte om
Man kan sjunga lite, det handlar inte om det tycker jag. Det handlar om, tycker man om den personens röst eller inte. Den här personens röst diggar inte överhuvudtaget alls. Så han får ett nej av mig. Och det här var mina synpunkter om Idol. Det kanske inte är exakt samma åsikt som andra har om Idol. Men ja, man ska ju tänka på att Idol är ju... Det är ingen riktig tävling egentligen. Visst, det är en musiktävling, men folk sjunger andras låtar, så det är ju en karaoke-tävling. Så jag vet inte riktigt. Det är vissa som är riktigt bra som är med såklart. Men sen är många andra som den här senaste killen som jag tycker är en klass under. Och jag kan tycka i många fall att de gör det väldigt snälla när de skickar vidare folk. Förstår ju varför de vill göra ett program, men det är lite genomskinligt för min del. Jag tycker att de borde ha en mer riktig tävling. Med riktiga låtar. Inte det här att sjunga andras låtar. För det är ingen som säger bara för att du sjunger andras låtar bra. Så kommer jag göra egna bra låtar. För det gäller att hitta en egen stil. Och det kan du inte riktigt göra med andras låtar. Du kan få en inspiration. Men den stil, nej det går inte riktigt. Det finns en hel del exempel på några som är riktigt duktiga på att sjunga andras låtar. Men sen när de ska göra egna låtar så de hittar inte vilken stil de ska göra. Så därför tycker jag... Idol är en tråkig tävling. Det är därför Idol inte har så mycket tittare som de hade förut. Förut var Idol, det var ju det största programmet i princip. Men så är det inte längre och jag förstår ju varför. Ja, men nu har i alla fall reagerat på Idol. Jag vet inte om de tyckte det var kul eller om det var tråkigt. Så vi får se om det blir några fler gånger här. Men man måste ju testa lite nya grejer också. Jag kan inte bara reagera på TikTok. Det blir lite tråkigt kanske. Både för mig och för er att titta på. Men vi ses. Ha det bra. Tja!